Hallå? Hallå? Ja. Ska höra man något? Nej. Ja, man hör tjej. Tändra mikrofonen. Sigrun, sena joke. Hej. Hej. Sådan. Okej. Ja, kvar ska du börja. To. Ja. Ja, nu läste jag så lätt att börja. Och vi har försökt att skrona. Det var Sindra Sanje och några vitsborrar och spel. Vi får en vittnesbord från Marste, Nes. Och så kommer kvöld, nej, det var att det var vitsborrar. Och den hälsan är från Ole och Fride. Jag vet inte om jag skulle säga det, men säg det. Spoiler. Och så är det en solsang, eisen från Rå. Hur ser man rå i nutid? En Rå. Räkve. Ja, och så skulle jag bara säga att bönarummet är ännu uppe och vi sitter av ho och bruk för jag så får jag det bli Ja, och här är omsättning. There is translation. Tida, you have some things to put in the ears. Ja. Ja, och Karen och Malaika här sitter och klarar att omsätta. Yes. Ja, nu får vi da be en special guest, Fríggjakvøld ner till att ta showdas intervjuet i näkan i Horstika Löve. Ja. Jan Levi Bäck, kommer du gå ner. Det var bibeltimmar morgon och det var två fäckar som kom att ha bildmaner och heter Feiren, nej, sonren. Ja, tyst det bara mitt lock ner. Ja. Hallå? Hallå. Ja. Första spårningen är att vi huxar om till kvar är du? Jag heter Jan Levi Bäck. Skalamär. 22 år gammal. Och vad ska jag säga? Jag läser till maskinmorsa. Tillsryggade. Ja. Frälster. Nu säger du att du har 22 år. Jag tror inte det är för ungkort till att ha bibeltimmar. Jo. Själver huxar jag faktiskt ofta det. Men vi läser i 4:12 heter att lät ånga vanvira te för teaters ung. När vi tar emot som trick var 4 döme i tällo i atpore, kärlega och trick i rönlag. Själver huxar jag ofta tanken att man är för ungor. Men till bättre så är värst inte träda mer. Det handlar inte om det är god som ber det. Och det är ju aldrig att han ska göras, det man säger. Så god inte brukat, det man säger alltid. Och får akkurat med till börja till morgon, det måste bli att det som är byggt med. Det är inte min avbryt. Ja. Kanske jag kan se lydsyndrom, vad det förhandlar om? Ja. Börja till morgon vara om trofäste, som det som Ebenezer. Och vi får av vitcher synder det som vi kallar god sottmalans. Detta är att god är trofaster och god ger sottmalar, han ger lyfter vi imes folk och jag bibeln och vi får av vitcher synder detta att god han må ju hålla lyftene. Han må ju hålla det som han har lovat. Och han lovar ursel imest, så vi får ta eller nördast kanske synder vi det. Detta som han har lovat ursel. Och vad avskrande hever, det blir ganska synder profetiskt och sort, men det är spännande. Men så har vi ösne detta som går till att lova och kvar en östekon och samkom. Ja. Till det. Det gör det spännande. Tack för det. Vad klockan var det? Edla? Vad klockan var det? 1. Det var klockan 1. Här i Ebenezer. Ja. Och här var det resten också att äta. Så inte man kommer för det här, men det är ordentligt gott eisne. Hålllig för och antlig för. Ja. Nu blir det ett spel och planen är att det skulle vara Gø Gokke som kommer att ha det.
men Gokke han slik ikke. Så det var bare gøy. Etla. Så Simon, kommer du ned? Takk for boer. Ja, okej. Nej då. Ja. Hej. Jag upplever att köra intervju, men till han. Men ja, och Arne vi skulle ta spel här bara, men han ligger med sjuker. Ska jag han jar, sport en nog skonker. Han ska han efter lite det sista, så kan han efter så. Men så sjuker han inte. Ja, han är utrustad. Men Levi, är PowerPoint uppe? Ta första till svart. Okej. Så snälla, jag får be att du kan resten av knopp. Öll. Eis nu pja. Och till tog jag för att ha spel här och öll vi. Så spelet gånger ut och på. Lycka till den här. Det Levi, är det fram? Hjälp mig, kom please. Så nej. Jag spår en vink. Och det som jag går ut på, det att så det som händer, nu så det en spårning kommer upp. Så en spårning kommer upp och så får det två valmöjligheter. Om det haltar det till vänster, så går det vänstra arm upp. Om det haltar det till höger, så går det högra arm upp. Och det som det kan gott härma efter kornör och allt det där. Men alltså det är alltid att vara att. Och ja, det är faktiskt sin så här. Känner det? Är det fresh? Är det fresh? Mattias, är du fresh? Yes. Så kommer vi igång. Tar först på den tar sin nummer. Jag ska lägga till att. Jag vill rätt överraska om du får den ner skrift. Men ja. Hjälp mig kom nu här. Kvar av Jesu Messi. Han til venstre, etla han som fitte og upp i 8-trusblåse. Han faktiskt, men det faktiskt Hasen. Han där Christian Tune. Han sitter rätt, sa han Jan. Ja, nästa spårning. Alltså, är det som ska köra det, eller to? Okej, du kör då. Kvar äldre, Tom Cruise eller Nils Paule? Ja, jag glömde jag säga det om skylta. Om du får skrift så skulle du se dig ner så det ute. Skylta. Men jag hoppas det finns skrift inte vad gör. Men om du får skrift så ser du ner och så det som ända mal är till som jag vet där minkar ja, så vinner en till sista. Ja, Levi kan jag spela kvar då? Yes, Tom Cruise. Här. Kvar av Heson en burgare, så Burger King. Okej, det vi kvar där bara. Ja. Levi, vad sker det? Låt mig höra. Okej. Ja, nästa. Okej, Levi, du kvar där bara. Eller känner det framme. Ja. Kvär stendur hetta verset. Allt i mättur i honom som ger mig stärkan. Stenta och i Filippe 4:13, etla Efesos 2:8. Och det stendur i Filippe 4:13. Vi kallar oss inte färra. Ja, nästa spurningar. Kvör byggt långre. Hetta störst checkmiddel med Arant. Jag säger kvar byggt långt norr för det. Men han skriver långt norr. Men ja. Det Antarfjörður. Kvar nästa kvar bara. Yes, kan. Ett lakonoj. Det tattar jag med helt det säger bara. Nu måste kan öliga sent för så jag det kan inte upp. Det inte skift för ni har sagt. Det är öliga är så få hänt. Men ja. Ja. Okej. En uppe.
Og det Konøy. Yes. Så kører vi gjøre. Neste til Hver Luke Littler? Hette til en darst-spillere. Til Hæsen? Eller det Hæsen? Hette en øye dronja-spurninger, men trykk mer, her kommer gentspurninger. Ja, og det Hæsen 16 år gammel dronkeren vi kjetter. Ja, og vi kan gjøre. Hva flagget til Uganda? Det hatta? Eller hatta? Jeg så ikke slett ikke opp fra. Jeg må vite. Ok, jeg synes det flagget. Ja, og det hatta. Ja, vi kan gjøre. Hver av hæsson Akraberg? Av skipen det hatta eller hatta? Og vi tar litt av 4 her da stender navnet, tog at Aran sa til Peter. Ja, Levi. Og til hatta. Her datt nøkker. Om jeg minnes rett, så kommer gentespurning. Tid har ikke klart ikke noe her. Ok, omkjøla. Ok. Hver riflet musselmalet til Royal Copenhagen? Det hatta minstre, eller det hatta minstre? Dronger, jeg har hukt etter hva gentene svære. Ja, og det Hæsen. Nei. Andrea, han har gjort det. Hva skjer det da? Ok, hvordan er det etter det? Ønsken Hæsmen, ja? Det tid og 2 her oppe, ja? Ok, vi kan gjøre. Ja, hette det hans rinspurningen. Hver var satte konger i Israel? Til Simri eller Omri? I halte, altså vi kan nå det, I halte bare vi har nevnt det i Bibelen. Jeg vet Omri vi Men til, ja, vi må lukke kan det. Ok, til Omri. Ok, så går jeg og gjøre. Hver vann etter fotballet? Hver vann VM i 1998? Hver til Frankrike? Vi så ikke steipet. Men eller Brasil, her et annet steip. Bare så. Så ikke hent nær. Ja. Og til hver Frankland. Ok. Og så kan jeg gjøre. Hetta var spurningen som Aran kordet inn. Jeg vil gjerne ha det skulle vite. Hver av hæsson French tips. Hette negl. Jeg vet ikke om det. Det hatta? Eller det hatta? Aran vil de ha et på ut. Han visste jeg det. Det hatta, ja. Nei, no way til enn. Jan, hva skjer det? Her en her oppe. Jan, du vi? Ok, og her tror jeg at... Ja, vi tar 5 folk etter. Ja, vi kommer her. Hver hovedstaden i Australia? Til Canberra, etla. Sier det skreft? Canberra, sorry.
Sydney. Elaskaft. Ja. Vi kan. Det kan berra. Ja. Så kan jeg nesten. Hver byggva flere folk til ui vaunon etla og sore. Ja, nu hittar jag ett hva dessvärre. Ja, och det är och sore. Till bara för ni här uppe. Okej, vi tar förra folk efter. Nästa. Jag brukar för en krona. Jag glömde det var viktigaste att de ödlon. Här och en krona. Please, onkel. Onkel Jenta som en taske. Ja, jag sa. Onkel ja, hej då. Ja. Okej. Plats på krona. Jag kastar golvet så vet jag det är snutt. Okej. Nu måste det kunde inte alls säga krona. Krona. Kan se Jenta en så just kör. Nej. Det kunde inte alls säga krona. Onkel må bröta. Ja. Sjön precis skaft. Det spekulvent. Ja, okej. Hon säger krona. Så om det krona så vinner hon. Jag kastar på som chat. Det är platt. Så Jentan är ute. Vi kan och göra det. Platt eller krona. Platt eller krona. Nu kunde jag nu må ja. Nu vi går. Det är platt. Okej, vi har två rätter. Platt eller krona? Jan? Hver er at det er suttslesje? Hva sier du? Rafael, hei. Ok. Platt! Rafael vann! Tjena hånd! Ja, kom. Er det for en lengt i tog? Omskylda. Det er så det. Takk for skjermen for stuttelspill, Icebreaker og så. Vi får synge tvær sjanser, og jeg vil bare gjerne minne at vi tar et bønerrom her atre. Og her er folk som klare til å ta imot dere, og ja, jeg vil bare ordentlig vimmel at dere er inne her. Og hvis det tar vars på hjertet, eller føler hjertet benker, så er det en opplagt møler. Ja, vi får synge gode sednavn til tøkt. Och det är välkomna att resa till kon. Det är välkomna att sitta nere vid sitta ho. Låt jag ta sitta ho till. Ja. Set the now to it her. It are very lost on there now. Did you come to live friends are reminiscent of it now. When they comes to a home, where I blue is a bed, I must run my thoughts. Set the now to it her.
sette navn til vi tar feil og som bedre du kom sin og imot lov frelser vi vil det være bedre av det komst du og på av Guds og det dina sønna i kross du takk for det du reis opp ur grovene du strutt ur denne og det setter navn av det komst du og på av Guds og det dina skuld var i kross du takk for det du reis opp ur grovene du strutt ur denne og det setter navn
Marsta Ness att ha vittnesbörd. Hej, god kväll. Hör man mig? Ja, orsaka, jag syns för köla. Men ja, jag heter Marsta, 16 år. Och jag är inte vant här i Ebenezer. Och men jag har alltid hört om Jesus och jag gick söndagsskola till Vinkre och ja, gick till möte och ja, ungdomsmöte. Jag minns inte ordentligt när jag blev frälst, men det var om 4-5 år. Så först kväll till jag skulle sova så kom mamma eller pappa in i kammaren och bodde samman med mig. Och så det är väl livet med mina bön så säger jag alltid Jesus är bid om att komma in i mitt hjärta. Det var så bänt för att Jesus i skämmer att jag var så lojal eller knappt jag var mamma och pappa och ett veck och så var jag efter vid den fälten som inte var tryggvande. Eller tro på Jesus. Och i tiden vid ödel har haft eller hava tur har vi läsa ordentligt för bibeln och så är det när det en vecka vi inte läsa och knappt en vecka sen vi läser och så är det knappt 4 veckor sen vi läser. Och så får man sig där långt väck från Gud. Jag kan säga att jag har haft en sån tur nu det sista halva året faktiskt. Jag vet inte kvar vi har som det inte var särskilt motiverande att läsa eller så helt är det var men det behövs inte vara en från december till så nu till februari ta hejna rättla tunga tui eller ta vara rättla sträva. Jag vet inte en gång vad jag ska kalla det, jag vet inte vad det är. Och ta ena kvällte, ta nog för 1 januari eller så. Ta var jag helt ner på botten, alltså jag orkar inte mer, jag klarar inte mer. Och jag och mamma satt i kameran och vi snackade och jag gråter alla det. Och så spyr mamma mig knappt, Marsta, vad är det antallet? Och så spurningen ragde mig ordentligt. Jag huxar, alltså, ja. Jag säger bara, jag vet inte, jag läser ångandöj, för jag säger ångandöj, ja. Och jag bär in i mittlen, men alltså, det var så illa, jag har sagt. Och så säger mamma att jag borde sett mig att läsa ordentligt efter. Och jag började på Hasungen i sommarferierna, men jag blev en gång till Lio. Så jag läste också när Hasungen lite när man kläder 4 kapitlar. Och så var planen alltid att läsa Solmanrattarna. Och det där, jag läser inte Solmaner från 1 till 100, det är nog det smartaste, men jag läser mer så blanda. Och så den ena dagen, jag nu tar några manus igen i februari för. Ta läs är som 31 och han sätter sig fastan. Det var som så det är akkurat det som jag brukar för jag kom ur så tunga stövna som jag var i. Så är attlig att läsa några vers. Så det är välkomna att bli upp som 31. Jag börjar vid vers 4. Till tvårs klätter min och borg min. Och för namn till skuld skall du leja och föra med. Och så vers 6. I hånd tyna gev jag anda min. Du löser mig ut, Herre. Du trofaste god. Och ja, så nu får jag läsa vers 8. Och det har ordentligt sett sig fast. Jag ska fruast och vara glädjer om nej tyna. Att du har sett trångt mina. Att du har tidsit här av salmen i negene. Och så vers 20. Vær meg nøyer, Herre, ty jeg i nei. Jeg har møtt tæres bort av sorg. Jeg ber i salmen og lika møtt. Og så får jeg lese 15 og 16. Men jeg lyder til Herre. Jeg sier, du er god min.
I håndtøyne tøyer mine, bjørga mer av fortjende hånden, fra teimen og litt etter meg. Og så det sørste til 22 til 25. Lova vår ved Herren, til underfullt hever han vist meg nøye syne I fastarborg. Jeg, som I engest mine sier, jeg riven bort fra egen tøyne. Ta hørte til bønande rødt mine, da jeg røpte til tøyne. Elskje Herren, alltid heila vi hansara. Herren helder hånd iver hinnom trofesto. Men taimon som halta fram I hukmåve, lønner han mengar ferie. Og så det sørste. Vær I horest, hjärsta tikkar vi størst, alltid I boje etter Herren. Ja, I versen til hjelp meg ordentlig jeg kommer boje I disse tungstøvnene som jeg var I. Ja, jeg har hørt flere for til omkring tala, til har sagt at vi mennesker vi kunne fære 100-500 skritt vekk fra gode, men det tenker bare 1,8 til ham, eller kanskje ikke en gang, vi skulle bare lykke vente oss, og så han her. Og ja, så om det nægger her som ikke tidsen elstøy, som ikke tidsen måtron enn, så vil jeg 120% ved malla at jeg måtron. Det ikke bedre. Du kan bia, ta seg ved god, du kan ta seg med kanskje alle dag. Bønnerom åpe. Her flere folk som gjerne vil bia for deg. Amen. Takk for det, Marsha. Ordentlig godt å høre. Ja. Nu får vi at jeg helt for å være surprise, men jeg vet ikke så kom til løsningen og alt. Tvalt, jeg vet ikke. Men vi får få et som det ikke I kvöld, og alle estringene kommer her. Så sa vi at de skulle slippe få en hälsan fra Ola Gregersen og Frito, som jo I Sør-Afrika. De har sendt dere en hälsan, og fortalt dere sin hos dere her, og jeg vet ikke, det klart? Jeg skal bare underholde det inntil.
själv är ända som vi talar om alla böckerna. Och bara som visar att det är att man får ut och förtälja det. Och Jesus lät det här göra så sälja vi lärsmän och sig. Man sista boll som man säger där det här är tydligt ut. Och det är att uppenbara och att det här är ut det. Och ge oss en större plattform att färra ut vi kan med. Att vi färra ut mission eller är det. Och ge oss en möjlighet att till att färra ut trots att OM54 Operation Football Station och till att flytta sig mot våra mobiler. This is James Fríggjakvøld here at Reach. Okej, så klockan morgon på 8:15 blir det vi andakt. Så har vi undervisningarna till klockan 8, alltså av lunch. Och först har vi square, och först har vi free show och så har vi det som kallas för coaching. Coaching here at Basel är en möjlighet att skapa mottagaren att bruka en löte som man vill en personer som arbeider eller tjänar av Basel. Det som är högst på en är som det som lägger på coaching. Det är som det första. Det är också en just möjlighet att kunna nämna sig i sina gång samarbets. Så ju mer intentionellt du är som jag pratar med personer så först du är det. Stämmer det? Kan du lite där? Lite där. Så har vi PME som heter Practical Mission Experience, Exposure. Här är bussen till outreaches. Här är det för en buss som är Kids Ministry. Här är det inga rum till namnet som blir för så att det här var det är också blir på som kan det BS. Ska vi bara så det vi den fast här. Jag har det här i universitetet i Pretoria. Här vi det är tusen lärare som jobbar som ser man det Florida folk en Florida från Det är kvar första perioden. Nästa år har smått här. Vi har haft det least reached prayer group. Det är en lista som var görs som är det mest strakt och touch som många av dem har om evangeliet. Många av dem som Jesus. Här gör hemmasina som är det Joshua Project som varför namn och här är det fortsatta statistik om den ånden. Så har vi en tusen där i Theological som är det små. Första dagen här har vi ofta reflektionsgrupp. Här har vi tydligt att det är kriterier som lärare det är så sappa. Alltså det är små näktar som bara är koka ner och för de här man är nog för det tydligt att sånt där och det tycker på den. Sappa går det att det Vi tänker spårning för att och att det är dock som god trofast för det där. Och det har sagt god trofast i bön. Och börja. Vi går för Japan. Vi går för Japan. Vi går för Japan. Vad som är Japan, det är samkomna eller inte arbeta samman. Så vi går för att man måste arbeta samman och vi var på tasken i jail. Och det är echt tänker vi till vad sända från Japan. Vi tar nere av basen som har varit i Japan. Och det är 18 dagar i Japan. Och när samkomna nu att vi samman funtas och samtal om att vi må arbeta samman till pura utmaningar i Japan. Och det här är en echt vi går specifikt i det akademiska att samkomna och samman och arbeta. Så är det i Sjömansjövöld om höjdramöten. Och det får en glas av nu är Ungdómsstevnan, Herrvision och Harry Sjöfast. Harry Sjöfast. Ungdómsstevnan. Ja. Ja, god trofaster och det är så gott och vi får synja att vara sanger och jag vill att det bara minna dig av vi tar ett bönarum och det nämnde det ner att alltså det är kraft i böna och det är bara en ordentlig och möjlighet så att jag kunna taka av men jag ska kämma.
Verdot lampe som var dripe heila vår han Silje låsa til han som sitter har satt noen Verdot lampe som var dripe heila vår han Silje lovsang til han som sitter har satt Heila vår Herre, Herre God av altet, som vær og komma skal. Høyre til prest og synja, dår mere kanskje nå, som barn og deg og nå, du
synger en sang. Og så får vi høre en vittnesbord fra det er. Stormor med tranger og strå
God reigns forever, your kingdom reigns. God kvöld. Som sagt, det er dævor, og ikke kvöld. Ja. Takk for at jeg kunne være her. Og takk til dere som har bidratt for meg kvöld. Til kraftig bønn, må man si. Jeg er det dævor Taurinsson, 16 år gammel. Bygger i Norra Gøtu. Og jeg er i samkomne Philadelphia og i Gøtejekv. Og jeg kan ha nøye Guds vittne for tikkene at jeg er frelstur. Det så ikke jeg meg selv. Ikke til at jeg gjør gode versk, eller til at jeg er gode. Til det er jeg ikke. Ånden er. Så stender du i Rånbraunen 3:23 at ødel hava synda, og de må fattast dård Guds. Og det var rettvisgjørt for i ånden av nøye hansara vi endurløsningene som er i Kristi Jesus. Ja. Jeg er frelstur til at Jesus døg for meg. Han levde et liv som jeg ikke klarer i, og offret det til min så jeg kunne få av et liv i honom. Det stender i Kolossebraunen 2:13. Øysene tikkun som var deg og i synden tikkara, og øomskårene stande tikkara, holdt noen, gjør han livande vid honom, han fyriga okkon øtlmisbrott okkara, og utstrika i skuldarbrøvet med okkon, som vi boven synen tjekk okkon i møte. Han tog til bursri at nekla til av krossen. Og her ser man en kross. Han ser ganske synder hyggelig ut. Men ja, så kunne de huske at Jesus hekk av en sånn krosse, og en hånd var i midten av sin naklene. Og han gjør det for okkon. Hvis han ikke gjør det, så hadde vi ikke vært i kveld. Jeg er oppvaksen i en skikkvandig hjemme. Mine foreldre har tids mye av sundagsskola møte. Og det har vist meg av Guds kærløyga, så sier jeg. Og så er kristendommen alltid fyllt mer av min lysløy. Men jeg mangler at personlige takken avgjør. Venta vi og tryggva. Jeg som gømte meg at han fyrir frelsene til min foreldre. Og da jeg så kom i satt av flokk, han aldri, da fikk jeg skøv folk og ringa venner. Og vi tog inn en fattelig mer og mer og i synd. Jeg gikk en av møtet, så jeg levde jeg som et dobbelt moralsliv, hver jeg anketøy var en sånn fitte lille dronker som gikk av møtet. Så anketøy en syndere som ikke ville kjennes vid Jesus i røver. Men det stender i Matteus 6, 24, at «Ongen kan tjäna tvåmon herron, ty annarkvörst heter han annan och älskar annan. Ettla hellre han ser till annan och vanvirer annan. De kunne ikke tjäna gode og mammon. Man kan ikke leva bæren livene i sen, så her tog vi feil. Jeg ble så spurt om jeg ville døypast, og det var en vekking og en eia åpnande spurningur, og jeg skilte knapt til at skikva Jesus er ikke bare en hobby, det er ikke noe man gjør for at fylja streimen om, men det er den øyneste veven til himmels, og sverre på alle hansens spurninger.
Og som vi leser i skriftene, så var det hele anden som sannførte meg om mina støv. Og skilte til at jeg mangler jeg ble frelster. Da jeg så skilte Guds vennlist alt vær, da fattelig jeg knø i min kamer og røpte til Herren om hjelp. Da jeg så hei røpt, da ble alt kvist, og vi fikk fri i mina sval. Vi leser i Matteus 11, 28. Kjent vers. Jesus sier, «Kom I her til min, öll tid I strevast, og hava tungt å bæra. Jeg skal gjeva tikkun kvilo. Det ikke åk mot av tikkun og lære av meg, til jeg spekfører og eimjukur av hjärsta. Så skulle tid finna salen tikkara kvilo. Til åk mot gagn litt, og byr min løyt. Og jeg kastet så I mina tungo byr av han, og han gav meg kvilo og fri. Vi leser I Filipperbrannen 4, 6-6. Ja. Stor I angång 4, når jeg lærte I ødlen til som tid innskja, komma fram for god og I akallan og bøn vid høgg. Så skal fri Guds som styr upp om alt vid, varva I det gjørst og hoksan I tikkara I Kristi Jesus. Sen Toran Håls. Men ja, jeg som frie, som styr upp om alt vid. Det var det som jeg løyd etter alt mitt liv. Jeg fann det bare ikke I nøkken øren enn I Jesus. Jeg ble frelster, og jeg fikk fri vid god som vi leser av I Rombrannen 5:8. Vi ble så døpter. Liv har ikke bare nevnt så igjen, men nu kan jeg alltid vende meg til han som frelste meg. Han trofast og lykker mye kvært. Vi ikke trofast. Vi tar et hold som vi ser oss vi kan det. Men I 17. Timotheus brev 2:13 stender at og vidt uttrykk ver han til å være andre trykk for. Du svitja seg selv kan han ikke. God kærløyge og trofeste fylgjer vi, og han kan ikke svitja seg selv. Og det godt å vite at vi det så jeg. Og livet her, som livet nå, ta livet og boie inntil Herren kommer atter. Min vevn ikke ui sin heim nå, hesen heimen fortapter, til jeg sutja vi bare ved at høyre tøyendene, om krutsk og så der. Men min vevn I Jesus. Her vevn I himmelen, kan ikke forganger I alle ræver. En sanger kjør I en godsens, som de sikkert kjenner, sier det så vel at som en fjakkare av fer, genge hendan tøym. Fremmandur I hese ver, løyen ligger høym. Til en god mynd av de frelste I sin heimnum, som heter ikke akkurat høym, men akkurat høym fer. Ja, nu evne til stevnen, altså trofeste. Så det veldig godt evne som vi også lyder tale om. Og jeg kan så ikke si at jeg trofaster, men for meg det en større skikning at kunne vi på I trofeste I samkommende til at hjelpe til. Om det sier at spille gitar, hjelpe sundagsskolen, bækene kjærko, og jeg skjønner at møte opp trofast. Alt nøyut, og ber vi seg skikning. I samband med det, at tjene herren, så skal jeg lese Kolossebrevet 3:20. Det ikke okkon vi tjene, heller ikke mennesken. Her stender, hver tid så gjør det av hjertet, som for herren, og ikke for mennesken,
det er det. Takk for det. Ja. Tusen takk. Hej. Hello. Tusen takk for det, det var utrolig godt å høre. Jeg får at vi får komme og spille två sanger for dere, og ja. Jeg husker jeg om Jan, og jeg intervjuet Jan, jeg var ikke om det var klørier, men da nevnte Jan at han helt var for unger. Og jeg kan også hjemme akkurat grunn til jeg ikke skulle stå her. Og jeg ikke just igjen til å oppleve at tid tok seg, jeg kan ikke akkurat, men jeg har til at jeg frelst, og til han som har gjort alt, til som var fyrløtende, som hørte om Josva 24, at det er Gud som løtte følge ur Egyptaland, det er Gud som gav Abraham løfte, til grunden i stand til, og det tror jeg at jeg vil tjene vi øtlen som vi har, om det så at synge. Og jeg får at synge en sang som kanskje ikke så vel kjent, han heter El Shaddai, og det hebraisk, og det nyland, så det kommer nekker frem, og jeg skal bare si hva det El Shaddai, fyrir meg om jeg sier det, eller om jeg har funnet skøft til å rette meg hvis det er hebraisk, men jeg kom frem til at El Shaddai merker god til allvalde, like som vi sunger i verdet lampe. Herren god allvalde, sunger vi. Og det kan man med til andre lese i første møtespøk, Sejan 8, hvis du vil jeg kan det. Her som han sier ved Abraham, jeg god til allvalde, livfri ikke mine og vi avlastende. Og så kommer en annen linje av Østen 4, som er hebraisk, som heter El Elyon na Adonai. Og her kommer frem at det god til høgste, please, ok, bra, jeg skal stå, God most high, please, my Lord. Det er som tve navn som God vil kalle det. Og så det sørste, kamka na Adonai. Jeg vet ikke om jeg uttaler det rett, men det så fitt som I love you, my Lord. Jeg elsker det, min Herre, og ta stender i som i Ajan 2, ikke akkurat så åra, men det en sanger som faktisk husker rældig vel til det før løtene, at at det tar seg om det første lyftet som Gud gav, som vi leser i Gamle Testamentet, at han gav Abraham at Gud skulle syrja fire, Gud skulle sikna Abraham, og som Nes Paulus nevnte at en frelsare skulle komme, og gjøre fri, og gjøre okken et heim som ikke her, men i himmelen. Og vers 2 enda mer sant ved at nå han kommet, og han vil profetere og gjøre alt gamle testamentet som som cirka så av Bibelen. Og folk ikke skilt ikke, som over alt vi har haft, jeg sier profetien om han, og det faktisk det som østene råper krossfest han. Men det var nøyet, for vi skulle ta en utved. Og jeg har bare håpet og det er ikke nå. Gå godt vi for at tørs vi mer, at tørs vi og nødlen som her, at vi ikke skulle framfor å vise åkken, men vi skulle framfor å vise te. Vi for alt som lørste, at det her var åpne hjertet for det her. Jeg ber for at det skal være tversanger som to bruker til å ta seg til den som lørste på en nå, og ber for at du skal tale til tørre. Bruker to
okkara okkara veikugerer til tutt større versk. Gjør okkar nei til her, Jesus er navn, amen. Og jeg husker just bare, jeg sitter og leser nu i Ibs, og det er så et intensivt bibelskøy her som man leser inn, 6 kapitler om dagen, og jeg kunne prioritere til, jeg bare, her var det som fyller høtte, og så kom jeg møte, liksom, det blir bare så rævlig ordentligt, det blir liksom, at det er faktisk Herren, ikke svært for dubbeltmoralska som der kommer at liksom det er det og det er mening liksom jeg er ikke kommet for at nu skal jeg imponere et lasses nu er jeg kommet til at God er trofaster han er min her og jeg elsker han og jeg vil synes jeg for han er en 6 ganger så ja og for jeg minner til at jeg blir glemme det så er El Shaddai God in avvalde eller Leona Adonai, God must type, please, my Lord. Og så det tredje er, I love you, my Lord. Så bare nå minnes det. Og jeg har Ragnhild, det synes jeg for meg. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Aldaren er god du er, vi du med i navn du ber. El Shaddai, El Shaddai, El Kamkana Adonai. Du mer vurste himmeløy, El Shaddai. Abraham, manna at en signing vann, under fram det hånd til stersk, åpenbæra vær utversk, folk i bøn der kom og nær, du er god og åkken sær, fri og med vi manna at en før. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Aldaren er god du er, vi du med i navn du ber. El Shaddai, El Shaddai, El Kamkana Adonai. Du mer vurste himmeløy, El Shaddai. Atter för och under mål, frälsaren nu komma får. Människan och visste av kvad Messias tar många och kjolt och mord du vurs till loj. Flest och följt har skilt och oj, största vers du fortsätter svär. Ta Jesus lys och El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Aldaren er god du er, vi du med i navn du ber. El Shaddai, El Shaddai, El Kamkana Adonai. Du mer vurs til himmeløy, El Shaddai, El Shaddai,
Ja. Tusen takk for det. Ja, det var faktisk rätt cool till vi klarar inte att få allt bandet till att vinna. Så fantastiskt. Ja, jag får mig att sväka till att han har herre spalade så fantastiskt för jag sätter mig. Det är inte. Jag kan bara avra att amatörer är så väldigt klaver, men det är färdiga. Och men det är snärsankren han är enske, men han kom akkurat i natt här att helt var så cool. Där var det så om att han levde ett dubbel moralsliv. Här som man kunde vara vittronger och så kunde jag nästan inte vilja kännas vid Jesus och ja, jag syns ankren han är som heter parallell och ta heter vers 2 i El Shaddai. Ja, technical issues. Här. Time limit problemer. Ja, och Thomas gärna köra. Ja, du har den. Vi att det är Jesus som kommer, det är som Gud. Alla har sagt att tid här färra kommer en lösning, är en utväver till färra att få en vid att till mun. Och så kommer han och kvät. Du ska köra nästa sanchen till att han har inte seinna sång och han är rummet här i alltid att det skiftballa in i det. Ta att alltså första linjen hon säger with one breath Hosanna we cry with the next one we say crucify och att förklara väl sanchen och att så jag klarar inte multitasking. Tack för hjälpen. Och att jag syns sankren jag syns året att det är dubbelmoralska som jag just känner så väl själv till att Gud är så trofaster och ja, det är gott, tack för och det är han som har gjort allt lika som han gör till oss för 40 att han är frälst med och sjående så är vi ännu syndna vi det igen. Vi har en några frälsningar och tid att sticka och ja, ta kommer ju ofta tankar om en där sanningen ta ihåg som Guds trofäste och hur vi inte är det, hur jag inte är det. Jag vet inte hur jag för gänga, men mitt önske är att sin sanken nästan talar till tickare och att Gud kan bruka det. Och så. I sanken den höstkvällen vi betestas. Onkel hörsta, men ja. With one breath, Hosanna we cry. With the next one, we say crucify. With one voice, we praise your name. With the same voice, we condemn you to shame. Hosanna, Hosanna, Hosanna to the Lord. With palm leaves, we welcome your reign. With twisted thorns,
wash your hands in your innocent blood. Hosanna, Hosanna, Hosanna to the Lord. We claim you when you come in power, but we leave you in your terrible hour. We hail you for victory won, but we mock you as you say it is done. Davor og Rå. Vi får synja trutjar sanger at enda. Og vi börjar ved å synja takk i sida for alt. Og det er bare en takkarsanger som vi kan låsynja til Herren for alt som han gjørs. Og for hans stora kærleika og for hans trofeste. Og jeg vil bare anvende dere om at huksa om årene som vi får synja og i hessen trimon sangen. Og ja, bønarum åpe. Ja. Tack
Det är så gott att han är en klätter som vi kan lyda och sanger som vi får synja nu, han är en evangelisk sanger som faktiskt bara mest det här att alltså han lyser kvärt Gud gör det. Alltså han sänder sin son att dödja för oss och program nyleje. Och han sikrar av Golgata. Ja. fralse djevor mer og deias vald du bostur til løyt her fire med tu gav ei grøven kunde binda til tutt år tutt år ta fralse djevor mer og deias vald du bostur tutt løyt her fire med tu gav ei grøven kunde binda til tu sikraje og Golgata tu blod herra fire med mun Jesus hevur rensa bort så stande nu i fralse og rættvise skuld og skam skika bort
stande nu i frelse og rättvise. Jeg stande nu i frelse og rättvise. Jeg stande nu i frelse og rättvise. Vi får altså synja en sørste sang. Og det er en så god sanger. Og jeg husker særlig om Bryggvena som sier nei, jeg skammes deg. Til jeg krosseren var frelsa for meg, nei, jeg skammes deg. Til jeg Jesus må inn i misbrotog av seg. Bästa kross i Kristus vill er en rosa med och tillsammans bära skam. Vi allt som är i honom vann. Kristus og Herrens bästa är alltid anna vida vill. Det är Guds meje, så upp till frälso, högt orden honom varer till.
Vi färra att ända. Tack för ikväll. Tack för allt tid som jag har bäst dig och sitter uppe. Vi visste det här var en spurning så äntligen att spyrja om om som säger uppe eller om som det är alla dag eller finna bönarummet här är folk som vet allt möjligt. Jag färdig att ända bön och så har jag några lösningar att jag går gott, tack för att vi kunde samlas där. Tack för ikväll och bid om att du ska vara vid oss resten av kvällen och i nattösne och bid om att vara vid stämningen och vi gör just. Amen. Ja, kväll är nästan livet. Luka Arlen, så det är välkomna att i morgon till Bibeltimme klockan 1 och det var så Jans Levi som var här för att ha Bibeltimmen och pappa Jens är Jens Bäck. Och alla är välkomna till det och i morgon så klockan 8 tar mötet. Och Ebenezer så tar det var Atternas Paule och Ebenezer akkurat trofast mot god och katastrof kommer innebära att jag måste bara möta upp för att finna av. Till tickon som inte trött än så är det uppe i hus nu. Yes. Jag vill inte ötterna för en tur. Alltså det vill inte. Så tar vi till Elme och gör det skarpt. Och ja, till så jag tar big kvar. Adressen är Gröna Löj 25. Vi tar sån. Inte blanda vi blå Löj 25. Ja, det är 4 minuter att köra. Och det är Hattajöse. Så hvis du sitter en gravkick utanför centrum än. Ja, så sitter en sån här utanför det så är det för in här. Och till kunna parkera vi här som det stämmer P. Och så gänga det att det huset är liksom kvitt här uppe eller så att rummet är kvitt och större huset. Eller ringa det då att nummer som var första sliden. Och är en götta att rummet säger han kan ha gjort musnar. Här. Yes, ja. här är götta. Yes, så kan man gänga. Tack för Levi. Ja. Ja, det var smart. Tack för ikväll och om onkel kanske inte nära för upp hus men lustigt kaffe till strand så är det några rester runt där så det är bara för det. Och vi tror just att i morgon. Yes.